Hejsan och välkomna till en ny video här på Fiveish. Idag är det äntligen dags för en blind date. Och idag ska vi grabba dejta, alltså en Sverigedemokrat. Men innan den här videon börjar så vill jag bara säga att denna video är utav ren underhållningssyfte. Vi i Fiveish tar ingen politisk ställning för att marknadsföra ett speciellt parti. Det här är endast för humor. Glöm inte att gilla, kommentera och subscriba på kanalen, så kör vi igång. Min namn är Rebecca Fallenqvist och jag är 26 år gammal. Jag är sverigedemokrat, jag jobbar på YouTube-kanalen Riks och opinionsbildar där dagligen. Jag jobbar också lite med sociala medier och kandidat för regionen i Stockholm. Det känns jättekul att vara här idag. Jag ser fram emot dejterna och får vi se om det blir lite politisk stigma eller inte, så det ska bli jättetrevligt. Tja! Hej! Hej! Hur står det till? Det står bra till. Vad gör du om dagarna? Om dagarna så stoppar jag sosseriet. Okej. Okay. Vad betyder det för dig? Man stoppar snåla människor. Stoppar snåla människor? Ja! Det är fullträff. Var det där? Ja, faktiskt. Okej. Okay. Jag stoppar Socialdemokraterna. Vadå, du ser dem på stan så du säger nej? Ja. Varför? Nej, men jag är opinionsbildare, så jag jobbar med att bilda opinion för Sverigedemokraternas räkning. Vad sa du? Jag är sverigedemokrat. Ja, du är sverigedemokrat? Ja. Med andra ord, du är politiker. No. Snyggt, Christian. Bra. Ja, jag blir så här... Ja. Han satte sig som en till slut. Bara, ja! Ska få jag stanna? Vadå, du är sverigedemokrat? Och... Ja, så politik är en stor del av mitt liv och därför tänkte jag att jag skulle ställa frågor om politik till dem, till min dejt. Kör! Okay. Jag är fett duktig på sånt. Om man hade en mikrofon på Christian och Migrationsverket fick höra hur han pratar, då hade de ju bara så, okej, den här killen ryker. Ja, det tror jag. Är det en dröm? Nej, det är inte min dröm. Hur mycket taxiresor åkte Annika Strandhäll för under sin mandatperiod? Annika vem? Annika Strandhäll, vår minister. Hon åkte väldigt mycket taxiresor. Vilken summa tror du denna låg på? Det har varit en stor nyhet på senaste. Okay. Så det är därför jag tänkte om du kanske kände till. Kanske röding per dag, kanske 500? 500 000. Per dag. Nej, 500 per dag. Vad blir det per månad? Hon bara, en röding. Vad menar du med det? Ja, men det är 4 år. Ska jag sitta och räkna? Fyra år! Aha. Hon bara, ska jag sitta och räkna? Vad hur lång tid går en mandatperiod? 2 år. Men jag sa precis 4 år! Ja, 4 år! Jag sa ju det precis, din jävla platte jävla! Walla, det var lite... Okej, shit! 423 000 kronor. Och är det är keft? Ja. Okej. Okay. Du tycker att det är för mycket invandring? Ja. Varför? För att invandringen har skapat stora problem i det svenska samhället som svenskar behöver handskas med, som oskyldiga drabbas och det är en stor belastning i samhället. Så med andra ord, det är för mycket blattar här. Alltså, med andra ord, absolut. Men ja, det är många här. Vi borde skicka hem några i alla fall. Men alla kanske, inte vet jag. Tycker du om blattar? Alltså handen på hjärtat nu. Kolla, vi båda sitter med händerna på hjärtat. Sätt handen på hjärtat. Hon bara ja. Tycker du om oss blattar? Hur tolkar du tystnaden? Men, ja, men det är väl klart att individer kan vara trevliga. Förlåt. Är du själv? Ja, det är jag. Men jag tänker så här... Känner du Yasin? Ah! Hon fick reda på att han var blatte. Det är hennes första fråga. Känner du Yasin? Inte Yasin. Yasin. Är hon svensk? Alltså? Hon är rumänisk. Är hon det? Ja, bra. Hon är lika svensk som mig. Han är ju föddes här. Förstår du? Varför förändrar du din röst för? Nej, jag vet inte. Jag tänker så här, Rebecka. Varifrån är du, har du invandrat? Jag är från Sydeuropa, Kroatien. Men då känner du inte Yasin kanske? Nej. Nej, han är väl från Afrika? Någonstans. Från Somalien? Shout out min bror Christian som rättar folk och säger Somalia. För Afrika är en kontinent, inget land. Okej, förlåt. Är det en partilja? Nu, lyssna Rebecka! Lyssna på mig! Skulle du kunna dejta en blatte här och nu?
Kan du dejta mig på riktigt? Men bara, jag vill ju knulla liksom och jag vill ju knulla dig, dunka dig jävla skitsamma. Eller bara nej. Alltså, jag känner att du är väldigt konfliktsugen just nu, så jag känner att jag är lite rädd för dig snarare än att jag vill dejta. Nej, nej, jag menar inte så. Jag det är bara så här, tycker du om blattar? Nej, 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 nej. Okej, förlåt. Lägg handen mot den här. Okej, så vi håller, Okej. Rebecka. Ja, vad heter du förresten? Jag heter Peter. Peter! Yes. Jag invandrare. Ja, Peter. Vill ta dig på en dejt och jag älskar dig. Oj. Vill du gå på dejt med mig? Tack så mycket, Peter. Jag ska göra mitt val i slutet väl. Okej, fuck. Ja, men det var väldigt kärleksfullt. Men med andra ord, det finns en chans att du går ut med mig fast jag är blatte. Ja, du får se på slutet. Vem vet, jag kanske blir en sån här... Du, jag kanske tar dig över till sossarna. vet du, man vet aldrig, Rebecka. Jag går och blir typ så här islamist. Alltså, vad är det för gud? Sosse, islamist. Det är same same. Men jag tycker det är bra att man säger det vad fan man säger. Förstår du? Så som du säger vad du säger. Och du säger vad du säger. Men det är bra tänkt. Alltså, jag säger faktiskt det jag säger. Du vet, man dör för kärleken. Man gör allt för kärleken. Kärlek gör dig blind. Och jag och du, tillsammans i sossarna. Rutt. Rätt som våra hjärtan. Ja. Du hade mig. Sen så började du prata okay, förlåt. Sossarna. Jag ångrar mig. Och då så ville jag inte... Shit. Men vet du vad det var? Mig. Prank. Det är ett prank bara. Du tar snabba vändningar här. Det går fort ihop. Ja, men vet du vad man gör? Man gör allt för kärleken. Du vet själv. Vart bor du? Jag bor i Stockholm. Bor du inne i stan då, antar jag? Nu var det slut. Abbot. Lägg din hand där. Ja, jag håller. Håller du? Håll med kärlek. Jag tyckte att dejten var väldigt intensiv. Det var en utfrågning. Så det var inte så jag förväntade mig att dejten skulle gå faktiskt. Hej. Hej. Vem är här bakom? Det är jag, Rebecka. Ja, men det är klart, det är du. Jag är också här. Jag är live. Men alltså, vem är du? Jag är live. Rebecka. Rebecka. Jag heter Dennis. Alltså, ska vi helt ärlig, jag är nervös. För det är länge sedan jag dejtade. Jag blev singel för ett tag, alltså ganska, ja, ganska nyligen. Så att det är så här, Du har ingenting att vara nervös över. Det här är en fri zon. Det som sägs här stannar här och ingen annan ser det. Fast det är ju, va? Det är ju på YouTube, eller vad? Vad föredrar du? K***a naturell eller tron? Okej. Han är van, han brukar byta flickor. Ni vet ju inte vad det var för dricka för vi har censurerat skiten. Så om ni vill synas på våran kanal. Skriv till Life Momor. Ja. Jag kommer inte svara formellt alltså. Jag kommer svara, förstår du? Ja. Skriver du, förstår du, i dina mejl också? Vill du ha 50 lax för det här? Jag vill ha 150 typ, förstår du, säger jag. Så verkligen... Men när du skriver, skriver du förstår mellanslag, du? Nej, eller skriver du förstår du? Men är du? Är det blir urräckt. Var det bra? Ja, det var bra. Det var såhär, nej, synd. Det här var bra. Okej, men fortsätter. Men så här, vad gör du? Jag jobbar som opinionsbildare på mediekanalen Riks här på YouTube. Är ni bushman? Jag har mer följare än dem, bre. Jag har mer följare. Life Momo, jag går inte upp på stan. Det är så här, de ska leka. Så jag jobbar med att stoppa sosseriet, brukar jag säga. Ja, du stoppar sosseriet. Då är det alltså SD. Ja. Okej, men nu snackar vi samma språk. Min syster, hon röstar på SD faktiskt. Alltså Dennis syster. Om ni inte fattar så har inte Dennis en syster. Men om du tror att du har någonting, har du det då? Här knemar jag Lamborghini. När du drömmer... Walla, jag har drömt om att åka Lamborghini. Och sen jag vaknade, jag tänker, nej, knemar min Volvo! Det var inte jag, bre. Kul, din syra verkar smart. 11 september, så jag vill gå på en röst, ja. Alltså, röstdejt. Om vi röstar på samma. Det kan vi göra. Kan vi göra det? Måste du rösta på SD. om vi går på dit, då jag röstar på SD. För att det är en dealbreaker för henne. Ja. Alltså, om man inte röstar SD, ja. Jag tror inte hon kan vara med någon som är typ så här, jag röstar ändå på Jenny Centeriet eller Susanna. Efter vi har röstat. Ja. Det är du, det är jag. Det är vi. Och det är Jimmy. Okej. Okay. Jag ska ringa Jimmy så att han kommer och rösta med oss. Ja, du känner han. Ja, jag känner honom. Det är lite coolt, han är typ så här känd, eller? Han är typ kändis. Ja, han sant. Är partiledare. Okej, men nu frågar vad gör vi när vi är tre? Vad han gör är partiledare. Vi tre. Dricker öl. Dricker öl, ja. Och sen? Dricker mer öl. Och mer öl och mer öl. Har du brunken? Okej. Men efter det? Vad vill du att jag ska säga? Ha en trekant? Vad är det? Det går! Vad är det du är ute
ute efter. Jag hade inga planer, jag ville bara se vad du... De brukar faktiskt kalla mig för Dennis Åkesson. Skål på den. Men gillar du Messi Ronaldo? Jag hör inte vad du säger. Gillar du Messi eller Ronaldo? Jag gillar Thomas Brolin, för den är från Portugal. Och Messi är från Afghanistan. Nej, den gillar vi inte. Thomas Brolin är bra. Messi, det är väl han korta, och sen Ronaldo är väl han snygga. Exakt! Så du gillar Ronaldo? Nej, jag gillar Messi. Jag också. Tycker du också att han är snygg, eller är det någon... Ronaldo? Har ni någon fling där? Men... Han är jättesnygg, men jag gillar Messi också, mycket mer. Okej. Faktiskt, men vi går tillbaka till den här dejten. Vi har så mycket gemensamt. Du och jag, ja? Ja, det är helt otroligt. Verkligen. Förresten, vad tycker du om England? England? Ja. Är så här snabb, Shono? Bro, du pratar exakt så här! Är det så jag är? Ja, fast du är ännu snabbare. Det går inte att prata med dig på grund av... Vad sjukt, ja. Men ska ni på matchen imorgon? Jag tycker att det är ett land. Jag har varit i London någon gång och tittade på Arsenal. Ja. Vad tycker du om England? Eller... Nej, alltså jag är aldrig engelsman, det är därför jag frågar. Jaha, du har helt övertygat mig på... Britter är min nya grej. Är det så? Jag svär, det här är min bästa dejt. Är du helt svensk? Nej. Du är inte helt svensk? Nej. Men du är rast... Nej, jag är sverigedemokrat. Förlåt. Vad sa du? Din syrra är inte helt svensk, men hon röstar Sverigedemokraterna. Vad, min syrra? Ja. Jo, men hon är helt svensk. Var ni inte britter? Ja, nej, men vi har bara samma... Alltså, vi har bara samma mormor, typ. Ja. Samma mormor? Nej, samma mamma. Jag är nervös, jag bryr mig inte. Oh my god, du, är du från Malmö? Lund? Är det den där du kan med Skåne? Nej, jag kan många saker om Skåne. Ja. Jag har varit i Ystad, men jag var där en gång faktiskt. Jag käkade jättegod pasta när jag var full. Jag vet inte varför jag sa det, men ja. De hade sån här pastavagn. Har du käkat där? Ja! Vet du vad jag gör nu? Kippa pasta! Ja, jag har pastavagnen! Du vet vad jag menar? Ja, mitt i centrum. Oh my god, det där är så god. Jag svär, den är så god. Kan jag snälla få komma till Kanstad och käka en kebabpasta med dig? Det gör vi inte. Och så skulle vi ju bjuda in Jimmy också, så skulle vi gärna käka pasta och dricka. Får min mamma komma också? Va? Nej, men kan vi fortsätta? Jag tyckte han var väldigt söt. Det är mycket energi. Kanske lite för mycket energi. Men han gick in för det och det var väldigt trevligt. Och han försökte charma mig med lite koder och sådär. Så det var, jag tyckte att den var bra del. Hej! Hej! Hur är det med dig? Det är bra, hör du själv? Jo, det är bara bra faktiskt. Känns som att alla börjar så här väldigt originellt. Ja, har ni märkt med mamma en sak? Han har nibban den, eller den här, vad heter han? Han har köpt den. Så nu en annan frisyr, förstår ni? Ja, alltså jag kan ju se och höra att du är en 10 av 10. På riktigt, alltså det leendet bara flyger iväg. Åh, jävlar! Alltså den här truppen kan inte svenska. Ditt leende, det bara flyger iväg. Det är bara skönt. Det är så här. Det är när man känner av hennes spottör. Vad gör du på dagarna då? Jag jobbar som opinionsbildare på YouTube-kanalen Riks. Så du har mycket åsikter alltså? Jag har mycket åsikter. Tycker du att det är jobbigt för en kvinna med mycket åsikter? Faktiskt inte, men jag kan tänka mig varje dejt du går på. Det är mycket så här. Vad tycker du om det här? Vad tycker du om det här? Ja, förstår du? Ja. Jag vill liksom så här gå in på ytan så här typ. Jag vill gå in på ytan. Han vill gå in i ytan. Oh. Nu har dejten pågått i 30 sekunder. Du har redan tabbat dig liksom. Du kommer inte vinna. Du har sagt förstår du 900 gånger redan. Förstår du? Gått in i ytan. Gå in på ytan så här typ. Ditt leende flyger. Fast det leendet bara flyger iväg. Hon har redan fattat. Vem är du förutom all den här politikskiten? Ja, alltså politik är en väldigt stor del av mitt liv, så jag vet inte hur mycket, det kanske bara är ett tomt skal kvar. Efter en lång dag av politik, av inspelningar, vad gillar du att göra typ på kvällen liksom? Ta ett glas vin, laga god mat och kanske titta på The Office. Rött eller vitt vin? Jag gillar både och. Men man ser att Momo han känns sig hemma nu. Ser nu med vinet. Det är vinet, ja, nu börjar det. Jag vet inte om fuck han har sitt ben uppe sådär för, men... Nu kommer refrängen, nu kör vi. Jag dricker allt. Nej, vad är ditt favoritvin? Mitt favoritvin är, det är rött i alla fall. Går du på mycket dejter? Nej, men vänta, byt ett ämne. Vilket vin gillar du? Du sa att du gillar vin. Den är från Toscana. Okej. Okay. Oh, Toscana, va? Kolla på mamma, jag tittar ut inte. Den heter, men den är ny förstår du, den är egenproducerad av mina vänner. Jätteny och egenproducerad, den heter liksom... Den är så ny att den inte har ett namn. Toscana Romantic. Det är det bästa namnet i ett vin. Toscana Romantic. Ja, okej. Okay. Ett, två glas, då flyger leendet. Ja, men det är en varning. Kläderna ryker efter typ tre glas. Alltså, det är lite farligt här. Vilket politik, alltså, vilket block tillhör du?
Vilket block? What block are you on? Du vet block? Yeah, yeah, yeah. Where you block from? Where your block from? What block are you from? What's your name? Nej, det var Raz. Nej, det var Raz. Du var American. Höger, vänster, vad gillar höger. Du? Höger, sa du det? Gillar du lite så här, lite mer kulturella män eller lite mer så här ariska män? Vad gillar du? Kulturella. Så här lite kulturellt berikande män, tror du? Lite mer så här, lite mer dansigt och folkdans. Eller kanske du gillar lite mer så här... Kulturellt berikande män! Vad faller du för? Ja, inte kulturellt berikande män, för att jag än så länge i Sverige inte fått så mycket kulturellt berikande. Varför det? Är det bara att du inte... Nu blir det ett förhör igen. Jag gillar manliga män. Nej, jag har helt rätt. Så här, vad man jobbar med och vilken religion man tillhör, sånt där skiter du ju, eller hur? Nej, det gör hon inte. Hon skiter ej i det. Nej, ja, det gör lite... jag inte. Jag skiter inte i det. Ja, det är lite viktigt, va? Skiter du i det? Ja, jag skiter i ganska mycket. Alltså, så länge man har typ så här bra sex och typ så här käkar bra mat och kommer... Men vänta. Ja, jag kan inte mycket du vill. Religion och sex går väl inte ihop så bra? Det beror på vad man gör det till. Jag är en sån här människa som inte tar så mycket saker seriöst, förstår du? Jag är ju oskuld. Är du det? Ja. Så den där blinken. Ah, ja, ja, ja. Så den blinken. Den där blinken ska bli inzoomad och slow motion. Jep. Men vad fan? Content kontjävel. Du är alltså kristen? Ja. Nice. Men det går att jobba med faktiskt. Det går att jobba med. Hur jobbar man med det? Jag hade massa sexuella frågor som kanske inte går att ställa längre. Jo, men kör på. Vi kan se om jag kan försöka. Vad är din favoritsexställning? Jag sa ju att jag var oskuld. Men hur fan ska du veta det? Nej, men... Vill du inte fråga något om mig eller? Jag har inget intressant eller? Det var intressant. Men sen när du sa det där, förstår du, efter varje mening så blev jag inte så intresserad. Men jag märkte att du var inte svensk helt enkelt. Ja, nu känns det som att jag inte fått reda på så mycket om dig. Självklart, jag är här för din skull. Det är bara att kasta vidare. Okej, okay, så berätta vilken är din favoritsexställning. Jag gillar dominanta kvinnor. Jag gillar bara ställning. Oj, jag gillar typ att vara så underlägsen som möjligt. Vill du bli så här, gå runt med koppel? Koppel funkar, helst koppel med spikar. Sen typ lite stark sås och bara kasta runt lite. Alltså bara så här over the top grejer, fattar du? Stark sås? Alltså typ så här... Tabasco, va? Vad ska jag göra med den? Men det är min fetisch, alltså det är så här, det ja. Tabasco och sex, det är nice. Tabasco! What? Tabasco och sex. Tabasco har ner sitt ollande bananas och sen köra. Och tänk dig det live på en scen. Yeah! Du måste ju gå bort från det här Svensson-tänket och bara så här tråkigt, milt så här vaniljsex. Du måste säga typ... Tabasco. Jag behöver tabasco i mitt sexliv, tycker du? Typ så. Alltså om jag ska beskriva mig själv annars, jag är snygg, jag har bra stålar, jag är omtyckt av typ hela Sverige. Jag tar hand om mig själv. Sen så är det inte mycket mer med det faktiskt. Jag är en man helt enkelt. En man som vill gå runt med koppel och tabasco på snoppen i sängen är den där. Momo borde göra porr. Kanske inte det, men... men jag förstår din tanke, Dennis. Tänk dig Momo OnlyFans med typ... Det är så här en runksession startar med Dennis. Tänk om... Tänk om en tjej bara sitter på en kukus. Tänk om hon är hästformad då. Tänk om jag får knalla där. Tänk om jag får knalla där. Vad fan? Trött komning så här. Så somnar Dennis med kuken i handen och så bara... Du kanske gillar den här basrösten också. Hur låter den? Typ såhär... Hade du en bra kväll igår eller? Är det bra? Jag dricker 5 koppar kaffe, 3 energidrickor, jag har tänkt på det typ halva dagen. Men jag tänker det är så här att det är bättre att vara over the top så att du kommer ihåg mig istället för de här Svensson mellanmjölken. Jag kommer inte glömma tabasco på kuken. Det är... Nice. Ja, men det var jättetrevligt i alla fall. Jag skulle inte byta den här tiden mot någonting. Tack. Mycket snack om sex och jag brukar inte snacka om sex på första dejten. Man kan väl åtminstone vänta till andra, tredje, kanske fjärde innan man drar igång det snacket. Och det här med tabasco, det var originellt. Han har rätt, jag kommer komma ihåg honom. Men jag vet inte om jag kommer komma ihåg honom på ett positivt sätt. Så. Yes. Hallå? Så jag tänkte att jag skulle börja med en politisk fråga. Hej, Pontus heter jag, för att kanske börja. Bara rakt på.
Bara, vi började direkt med politiska frågor. Helt rätt! Det är därför hon är här. Det är därför hon är här. Eller är ni här för att hitta kärleken på riktigt? Jag vill ha sex. Jag vill ha sex alltså. Jag vill ju ligga med. Vad heter du? Rebecca. Rebecca. Trevligt, trevligt. Ja. Hur gammal är du? Jag är 26 år. Hur gammal är du? Jag är 23. Mm. När är du född? Oj. Har du fyllt 26? Jag är född 96. Okej, cool. Ja. Stoppa sosseriet t-shirt. Mm. Är det dåligt eller bra? Alltså jag fattar inte vad det innebär. De vill stoppa sossarna. Alltså S som socialdemokrat. Vart köper man dem? Nej, men vad fan? Okej, får jag ställa min första fråga? Om du vill börja så... Om jag får lov. Ja, vi börjar så snabbt här. Kör. Pontus är väldigt, väldigt fin här. Kan han kexa sönder sig? Han har Stone Island, baby blue. Mm, jävla kuk. Han har kexat sig. Pontus ser väldigt svensk ut. Ja, men vad fan? Är du längre eller kortare än Sveriges justitieminister? Ingen aning vem Sveriges justitieminister är. Walla, han är kortare! Han är kortare än mig, vi gick igenom det här idag. En vem? Jag är 1,86. Jag skiter i. Det handlar om oss. Jag är 1,86. Pontus är 1,85 och en halv till oss. Han är längre än dig. Nej, på gud. Han är längre. På gud, jag låst mig. Nej, han är längre. Du vet inte vad justitieminister är, bro. Hans mamma sa att jag är längre. Det är Morgan Johansson. Vet du vem det är? Skalliga kille. Han ser ut som en byggarbetare som satt på sig en kostym. Jag har bara sett bild på honom. Och då ser han ut som en average brunkig svensk brunk. Svensk brunk? Ja, exakt. Brunk. Brunk är ett uttryck som jag använder. Är det när man sitter och bajsar och runkar? Ja, men snyggt. Ja, men det, exakt, det är ju det från början. Det började med att hockeygrabbar började med att säga att men nu ska jag gå in och brunka i den här matchen. Och då var det att man skulle ta i liksom, och så här, knuffas och bufflas och sådär. Men sen har jag typ gjort det till mitt egna ord nästan. Så jag säger det till rätt mycket. Gud vad du är fantasifull. Ja. Jag tror att jag är längre än Morgan Johansson. Det tror jag är mer, baby. Det är en bra egenskap. Jag är 1,85. Han är 1,85. På passet jag är 1,86, brorsan. Där fick vi det. Pontus har inte så mycket gemensamt med en sverigedemokrat. Jag tror att Pontus röstar ut. Jag tror inte han röstar. Han vet inte vad man gör. Vad har du för längd? Vad fan? Jag jobbar som opinionsbildare, så då måste man ha koll på politiken. Vad är opinionsbildare för något? Vet du vad opinion är? Nej, inte. Nej, ärligt talat så vet jag inte vad det är. Christian, vet du vad opinion är? Då jag nickade så här 5 minuter innan. Hej, Noel, ta upp nu opinion, visa av människor vad det är. Jag har kollat lite på de här utfrågningarna. Mm. Vem är statsminister? Det är Magdalena Andersson. Ja, jag trodde det var Stefan Löfven. Alltså, nej, bre. Jag har noll koll. Glöm det sen. Du seriös? Ja, jag är seriös. Nej, bre. Cut power. Jag har inte kollat politik alls. Kan du fler partiledare? Den enda politikern jag kan är Jimmy Åkesson. Magdalena Andersson. Ulf Kristersson, Nooshi Dadgostar, Jimmy Åkesson, Annie Lööf. Per Stenevi. Är det miljöpartisten? Ja. Ja. Vad heter han? Heter han Johan Persson, Liberalerna? Jobbar du på ett parti eller jobbar du för? Jag är sverigedemokrat. Okej. Och du jobbar med Sverigedemokraterna? Jag jobbar på Riks som är en YouTube-kanal. Hon är en SD-youtuber. Mohammed Ali. Har tagit det för att han snackar grejer, jag blir rädd. Hon snackar om mig en gång. Idag har vi utvisat 7 personer. Kan vi inte lägga så hand på väggen av. Och känna om den där är också av. Den gick också av. Kolla, hon försöker bonda med Pontus, men han skiter i. Kan inte vi lägga handen på bror, väggen? Min bror, hon vill bara känna honom. Bror, min bror är störst. Men han, han är så. Kolla, han pekar så ut nu. Han säger bara, prata inte. Egentligen, han är så. Vad tycker du är nice med en kille då? Och eftersom du håller på med politik så kan väl du försöka mixa ihop de svaren liksom så här. Jag skulle inte vilja ha en sojboy. En vad? Vad är en sojboy? En sojapojke. Alltså det är typ egentligen alla som röstar typ mer eller mindre Liberalerna och sen åt vänster. Det är samma killar som går runt med tygkasse, klimataktivister, limmar fast sig på vägarna och liksom sådär. Skulle du säga att du är en sån kille? Nej, det skulle jag faktiskt inte göra. Jag hade inte limmat fast mig i någon väg. Mamma sa snacka om. Jag gillar lite mer nationalistiska, alltså killar som är mer nationalistiska. No shit.
Ja, jag visste det. Det var nog shit alltså. Skulle du säga kalla dig själv det? Jag vet inte om jag är nationalist, men alltså, jag älskar ju Sverige. Men du vill ha en brunkig, alltså supersvenn, svensk man. Alltså när du säger brunkig tänker jag på bajsar. Ja, men tänk inte så här. Jag vill inte ha någon som sitter och bajsar och runkar samtidigt. Jag vill inte det. Lång, manlig, liksom så här robust, brunkig, så här... Svensk kille. Är det slut? Jag fick inte möjlighet att svara. Jag vill ha en robust, brunkig kille. Yes! Pontus är min bror och han är ändå alltid så här... Störst, jag vet, men... Fattar du? Han är där. Han bjöd på sig själv. Och han kunde ju så många ord också. Det var helt otroligt vilket lexikon. Brunka fick jag lära mig att det inte betydde att bajsa och runka samtidigt. Så det var alltid ett positivt... Ja, i rätt riktning. Vad händer nu? Vad du vill, baby. Ja, faktiskt. Wallahi, vad du vill. Tja. Tjena, tjena. Läget? Det är bara bra, själv. Det är kul att vara här. Jag hörde nu att vi ska blinddata en sverigedemokrat. Ja, precis. Har du några fördomar om sverigedemokrater så här innan vi sätter igång? Jag har inte varit så politiskt insatt helt ärligt. Jag har röstat blankt varje gång. Jag tänkte i år bli lite så här mer... Jag ska läsa på lite nu inför valet. Jag vet, valet är typ om 5 dagar, så kan han hinna läsa eller? Han har ju sina self-evolving books, han måste hinna innan det. Du vet att det bara är en vecka kvar. Ja, jag vet. Du är sverigedemokrat. Och det finns ju jättemycket fördomar om er. Yeah. Alltså, är det sanna fördomar eller är det fake? Fördomar kan man ju ha om alla. Sen betyder det ju inte att allting är sant, eller hur? Exakt, men det känns som att det är fett mycket skit på er. Alltså, nej, alltså på riktigt. Många trycker ju på det här rasismgrejen. Just det. Ben gjorde det här till en Q&A. Han kom in och bara... Q&A med Esti Rebecka! Jag hade ju antagligen inte jobbat alltså, och varit sverigedemokrat och representant för Sverigedemokraterna om jag hade tyckt att de var rasister. Vad är det för fucking intervju? Vad vill du med, bre? Jag vill bli så här upphetsad av grejen, förstår du? Jag vill få ut någonting av det här. Jag vill garva och bli upphetsad. Har du runkat någon till våra blind dates? What? Yeah, shit, man får. Väldigt fråga. Vad är det för fråga? Kan du göra sista? Tips nummer 1. Om du ska gå på dejt med en sverigedemokrat, öppna inte med att de kanske är rasister. Det är på riktigt en fråga som är alltså real. Hur gammal är du? Nu sätter vi igång. En halvtimme senare. Nej, det där var ändå viktigt. 26. 26. Hur gammal är du? 27. Vänta, ja. Ja, jag är 27. Du sa att du skulle läsa på nu inför valet, så då tänkte jag att jag skulle fråga vilka partier sitter i Sveriges riksdag? Ja, det är väl Sverigedemokraterna, Moderaterna, Centerpartiet, Miljöpartiet, Socialdemokraterna, har jag glömt något? Piratpartiet. Vänsterpartiet kanske. Piratpartiet. Liberalerna, sitter de där också? Bro, han golvar ju henne. Alltså det är egentligen skitsamma nu. Jag kommer inte lära mig någonting nu på 5 minuter. Nej, men du sa ju att du skulle lära dig inför valet. Men inte här. Så, okay, det var du som började! Du som började! Vad gör du på fritiden? På fritiden så gillar jag att äta god mat, testa i olika restauranger, dricka vin, svensk resa. Mat. Vad sa du? Svensk mat. Restauranger. Ägd. Skick. Men jag gillar svenskost. Köttbullar är jävligt nice. Den som ser att köttbullar och potatismos med såna här lingon och gurka såna här som är skalad. Ja, det är grejer. Man kan betala röding för det, vet du vad? Tycker inte det är gott? Det är galet! Mm. Jag gick upp i SD-mode och bara... Kan du säga att det är äckligt? Nej, men där... Jag är vegan. Nej! Är du också feminist? Benny bevisar på att man kan bli stark på att äta grönsaker. Mammas död. Mm. Tänk dig en ko. Mm. Va? Vad händer? Kuksugaren blir... Kon blir 500 kilo. Mm. Mm. På bara gräs. Vad betyder det? Att den är vegan. Protein. En buffalo, 4 meter. Men på gräs? Bara gräs. Sjukt ändå. Någon nöt om man har tur. Så jag är inte sån här oskön vegan som bara åh, jag hatar köttätare. Jag är sån här, du vet, jag äter bara för att jag kan tycka det är gott. Jag mår bra av det. Men så du menar att veganer är jobbiga? Ja, många, många. Ja. Är veganer så här mest kopplade till en viss politik, så jag tror ni det? Ja, feminism. Är det politik? Ja, men alltså FI vänster. Ja, sa ju nu vegan och så är jag feminist också. Du sa ju direkt. Nej, din farsa han är inget ändå, bror. Jag blir likadant som veganer hatar köttätare, så är jag likadant tillbaka. Så du hatar veganer? Ibland. Jag tycker de är jobbiga.
Ja, men exakt. Jag är inte där i alla fall. Du har inget att hata på mig i alla fall. Varje gång jag bjuder hem någon så bjuder jag på kött. Men det hade du inte tyckt om, så det här går ju inte så bra. Ja, men det hade ju varit onödigt att bjuda på kött om du vet att du inte äter kött. Då hade man ju kunnat ta något annat. Typ som? Falafel? Nej. Har du inte provat det? Jo, jag har provat det, men jag gillar inte det. Fan, jag har aldrig pratat med en politiker helt ärligt. Eller är du politiker? Ja. Eller är du bara politiskt intresserad? Nej, jag är också politiker. Du vill göra skillnad liksom? Ja. Känner du att du gör skillnad? Det tror jag. Men blir inte att du skapar mycket separation också i samhället? Men människor behöver inte enas. Kände du att det var väldigt konfrontativt kring hela fördomar, rasistsnacket? Så det blev lite jobbigt. Först innan jag börjar med det vill jag bara säga att jag uppskattar alla dejter. Jag tyckte det var väldigt trevligt att vara här. Så på sista plats så tyckte jag att den här dejten var lite stel. Den var väldigt konfrontativ. Det var väldigt mycket politik och väldigt lite att lära känna mig. Så på sista plats kommer nummer 4. Bra. Var det du? Ja. Yes! Fan vad skönt! Supervinnaren är borta i filmen. Fan vad nice! Bra jobbat ändå. Shit. Det finns chans till vinst. Åh nej, var det du? Nej, förlåt. Fjärde plats var väldigt sexuell stämning. Eller det var inte ens en sexuell stämning. Det var bara väldigt påtryckande sexuella frågor. Det här med tabasco på kuken var inte riktigt min grej. Vad? Så jag väljer nummer 3. På fjärde plats kommer nummer 3. Tabasco kul. En applåd. Nästa person kom på tredje plats, nummer 1. Aj då. Fick. Hej. Fick. Varför var jag? Det var jävligt trevligt, men inte mycket mer än så. Det lämnade inget intryck. Okej då. Andra plats hade jag en fin connection med. Vi höll händer mot väggen. Så nummer 2 är nummer... Men jag trodde vi skulle gå hela vägen, ja! Ja. Nej! Jag skojar! Fucking bror, tung är du! Men vad du har? Han är singel. Kul för honom. Du får se vad som kommer göra. Rösta SD. Nej för fan. Nej. Vänta. Fred, nej. Hur många likes vi har för att vi går på riktigt dejt? Oj. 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 Hon bara. Oj. 500 000. Nej, men 20 000 likes. Okay. Så går han på dejt. Okay. Men glöm inte på riktigt att rösta också, för er röst gör skillnad. Det spelar ingen roll om det är sossarna, moderaterna, SD. Men i alla fall rösta där ni känner er bekväma. Puss och kram allihopa.